Jo, David sa han praktiserade för att jobba på en sån här hospice. And I was already working with A Course in Miracles and was in a very happy state of mind. Jag jobbade redan med en kurs i mirakler och jag var redan i ett sinnestillstånd av glädje. I had trained myself to realize that sickness and death were not real. Jag hade tränat mig själv till att inse att sjukdom och död inte är verkliga. But I'm a volunteer at hospice, so I have to take trays of food to people and to do service at the hospice. Jag var volontärarbetare på det här hospicet så att jag fick gå med mat till de här patienterna. So I'm walking down the hall with the food, and people in beds, patients are pss, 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 come in here. Så jag går i gången här med den här maten. Patienterna säger kom. And in the world's eyes, these are people who are dying. They're very close to death. Och i världens ögon så ser man de här människorna som väldigt nära döden. But death is not really of the body. Men döden är inte av kroppen. Death is a state of mind of guilt. Död är ett sinnestillstånd av skuld. They were holding on to their bodies because they believed they were guilty. De höll sig kvar vid sina kroppar för de trodde att de var skyldiga. They didn't want to die and leave their children behind. De ville inte dö och lämna sina barn bakom sig. They didn't want to hurt, they didn't want to make their children feel sad. De ville inte göra barnen ledsna. And so they were holding on to their bodies. Så de höll sig kvar i kroppen. But when I would go in and talk to them, I would say, "Oh, you did a beautiful job." Och sen när jag gick in och pratade med dem och talade om för dem att du har gjort ett perfekt jobb. Yeah, you lived such a full life, and you're so innocent, so loved. Levt ett så fullt liv och du är så oskyldig och så älskad. And I would say this message in whatever way the Spirit told me to share it. Jag sa det här budskapet i vilken väg som anden sa mig att dela det här budskapet. And the next day when I would come to work, they were gone. Och nästa dag när jag kom till jobbet så var de borta. They were gone. Yes. So instead of raising the dead, I was releasing the dead. Så istället för att resa de döda så befriade jag de döda. Yeah. And this is the way that it works. Det här är sättet det fungerar. Everything that seems to happen is all the result of a decision. Att allt som verkar ske är ett resultat av beslut. The symptoms we experience and even our time of death is determined by the mind. Symptom vi upplever och även tiden för död när vi dör. Once you learn that everything is a decision, you start to make wiser decisions. You start to be more in tune with the Spirit with your decisions. Just där, när du kommer på att allting är ett beslut så börjar du fatta mer visare beslut. You become clearer of the Holy Spirit's purpose. Du börjar bli klarare av den heliga andes syfte. Yes, it's like 2,000 years ago when Jesus was here, he spoke a lot in parables. Yes. När Jesus var här för 2000 år sedan så talade han väldigt mycket i liknelser. Yeah, because the teachings were so deep and so profound that he needed stories to help clarify the meaning. Att undervisningen var så otroligt djup så han behövde ha historier som kunde klargöra vad han menade. Yeah. And so it's the same when I travel the world today. I go into many countries and I really show these movies to many people. Och de här filmerna använder David när han reser runt i alla de här länderna för att visa på metafysiken. Yeah. Most everyone I meet in all the countries, they all like Hollywood movies. I alla länder tycker om Hollywoodfilmer. Yeah. And there are very many movies that the Holy Spirit guides me to that are very meaningful. Det är väldigt många filmer som helig ande vägleder David till som är väldigt meningsfulla. Yes, so often
when I'm working with larger groups, I will set up a movie and let everyone know what to be looking for in the movie. Ja, så ofta när han ska visa en film så berättar han om filmen först så att alla vet vad man ska titta efter i filmen. And then during the movie I will let the Holy Spirit translate the movie into higher terms. Och under filmens gång så låter han helige Ande beskriva filmen så att man förstår den på ett högre plan. And then after the movie we have a very lively discussion about the movie. Och efteråt så har vi en väldigt livfull diskussion om filmen. And so nowadays with movies, because they have the subtitles in different languages, it's a way of working with very large groups and all of us going down deep into the mind together. Och nu för tiden, tack vare att man har översättning på filmerna, alltså textning, så kan man förstå filmen och gå väldigt djupt tillsammans, djupt i sinnet. So oftentimes the movies are just used by the ego for gratification, escapism, fantasy. Och ofta använder man filmer vardagligt för att fly, eller egot använder det för sin egen tillfredsställelse. Yeah. And most people view movies as entertainment. Och många ser på filmer som underhållning. So it's like you have to reorient your mind and retrain it to know what you're looking for in the movies. Så det är som att du måste träna om ditt sinne och reorientera dig och veta vad du tittar efter i filmer. People like to go see movies because it stirs up emotions and they like to feel emotional. Människor tycker om att se filmer eftersom det triggar upp känslor. I know a lot of young people who like to go to horror movies because they like to feel the fear in a controlled setting. Många unga människor tycker om att se skräckfilmer för att de tycker om att uppleva de här känslorna under en kontrollerad form. It's like using the movies for a drug. Som att använda det som en drog. Yeah. So I'm not talking about using movies in any of these ways. Jag talar inte om att använda filmer på något av de här sätten. Oftentimes when I had students I would have to train them on how to watch the movies. Ofta när jag hade studenter så fick jag träna dem i hur man ska titta på en film. One problem was the judgments that go on in the mind while watching a movie. Ett problem var dömandet som pågår i sinnet under tiden man tittar på filmen. Like, that actress won the Academy Award a few years ago. Som att den här skådespelerskan vann Academy Award för några år sedan. Oh, I know this place. I visited that place. Eller, jag känner igen den platsen, jag har varit där. I like this actress. She was on the cover of a certain magazine. Eller, jag gillar den här skådespelaren, hon var på en speciell tidning. This is the typical ego commentary that goes on in most people's minds every day. Det är den typiska egots kommentarer som pågår i sinnet varje dag. And it's just judging everything based on whether it likes it or it doesn't like it. Det baserar allting på om du gillar det eller om du inte gillar det. And mostly when the mind is not trained, it's just a continuous stream of opinions. Oftast när sinnet inte är tränat så är det bara en kontinuerlig ström av åsikter. So I ask people to watch the movie and pay attention to their emotions. Jag uppmuntrar människor att titta på filmen och vara uppmärksam på känslorna. And to not censor the emotions, just let them come. Att inte döma eller ta bort, censurera känslor, utan låta dem komma upp. And then we can get in touch with the thoughts and the beliefs that are underneath those emotions. Då kan vi komma i kontakt med de känslorna och de trosföreställningarna som ligger under känslorna. Oftentimes when someone tells you about a movie, you may ask, was it a good movie? Ofta så frågar folk när du har sett en film, var det en bra film? But remember what we discussed yesterday about quantum physics. There is no objective world outside. Men kom ihåg att igår så pratade vi om kvantfysik, att det inte finns någon objektiv värld utanför. So there really is no such thing as a happy movie or a sad movie.
Det finns